Modern, vacker, smakrik och elegant. Produkten överraskar med en härlig doft och textur. Användningsområdena är många och den här produkten har en stor marknadspotential både i Sverige och utanför landets gränser och självklart också på Gotland. Vinnaren av Matkuvert är Lag Gotland och Rosengårdens Ramslövs Gremolata. Jag heter Henrik Westerlund. Jag är född och uppvuxen på Gotland. Jag har bott lite på andra ställen i världen också, så dialekten har mattats av med åren. Jag är kock från början och äger även restaurang Rosengården som ligger i Visby sedan 13 år tillbaka. Så det är det jag livnär mig på. Och nu så ska jag även livnär mig på tillverkning av ramslöks och gremolata. Och jag, Thomas Pettersson, kommer från Stenhusegård, en gård som jag äger, och vi producerar, ja, det börjar med ramslök på våren och sen tar sparrisen vid och sen kommer rabarber, jordgubbar, hallon och så vidare tills det är fram i oktober någon gång. Då går vi i det och så kör vi på igen, och det är framförallt restaurangleden men även även livsmedelsbutik som vi går ut på. Det är ju en väldigt bred produkt som passar till i princip det mesta i matväg som inte är sött, kan man väl säga. Det fyller ett hål i dagligvaruhandeln. Det finns väl egentligen ingen produkt som liknar den. Så att det är också någonting roligt att det är på ett sätt en väldigt klassisk italiensk produkt från början som vi gjort om och gjort något nytt med och fyller ett tomrum i dagligvaruhandeln, som sagt. Och den passar ju i princip till allt. Va? Det är jättegott att bara doppa bröd i eller ha till sallad eller grönsaker eller kött, fisk, fågel eller skaldjur. Så att det är egentligen bara fantasin som sätter gränser vad man kan sluta använda någonstans. Så att, det är ju väldigt positivt såklart och gott. Ja, det kan man undra då. Men den är väldigt i rape. Och från att ha varit ett ogräs och där den växer, folk som har bott nära har sett det som bara som ett bekymmer, för det doftar väldigt mycket, ja, vitlök helt enkelt. Och sen här plötsligt nu så har det blivit någonting som man kan sala för och sälja. Och det ökar mer och mer och mer. Det säger jag på mitt företag, vi säljer för varje år mer och mer alltså. Så det skulle kul att se vart ta vägen. Mm. Det känns ju fantastiskt roligt såklart. Lite så här omtumlad kanske är ett bra ord för det. Jag var väl inte riktigt beredd på det. Thomas har hela tiden trott på oss och sagt att vi kommer vinna, men jag har inte riktigt vågat hoppas på det. Men så att det är jättekul såklart och ärofyllt. Fantastiska andra bidrag, så att det känns faktiskt stort och väldigt roligt. Att det var en bra produkt, rätt i tid, och folk, liksom allmänheten, bara verk på allvar vet vad ramslök är. Och så kommer den här då, så det, allting låg rätt. Men det viktiga för varför den vann, det är för att det var gott alltså. Den är bra, annars vinner man inte. Alltså det är ett viktigt sammanhang i sig, själva forumet och samtalen som tas upp här med de betydande människor som är här som besökare och deltagare, helt klart. Så att jag hade inte så mycket förväntningar innan jag kom. Jag visste inte riktigt vad jag hade att vänta mig, men jag är glatt överraskad, och det har varit upplyftande och uppiggande faktiskt med de här samtalen, och som sagt väldigt viktigt att de här frågorna lyfts, och så får man ju hoppas att det leder någonstans också sen. Så att, och det här är ju lite en rolig
bisak av det hela då, som vi får se vad det tar vägen i framtiden. Mm. Det har varit den här eliten kan man säga inom mat i Sverige på många olika sätt. Va? Och bara med olika infallsvinklar var till dagen igår då. Men konstigt när jag pratar med dem och liksom bollar så här, det tycker jag är värdefullt. Alltså. Så man känner vart det är på väg och hur de tänker och ser de för problem och hur överbryggar man det liksom. Ja, det var väldigt intressant. Det hade väl som en förväntning och lite också va, eftersom man visste vem som skulle komma hit. Och menar, det är vem som helst och de lägger ner energi på det, då blir det bra. Ja, jag har inte hunnit fundera så mycket. Vi måste nog fundera över produktionen lite grann. Vi har nog beräknat lite underkant tror jag efter att ha pratat med deltagare här och tidigare deltagare som har varit med. Jag vet inte riktigt vad man ska hoppas. Man får hoppas på att det går bra helt enkelt och att vi tjänar en stor hög med pengar. Ja.